alla fall så säger jag till henne, då kan du ju måla vitt. Men nej, då ska hon måla en fondvägg och det är så himla typiskt henne. Det var inget kul. Ja. Så du lyssnar inte på mig? Precis. Vad? Ja, va? Du vill måla om? Nej, men Desiree har målat om. Fredrik, jag pratar ju med dig. Mm. Du, kan vi vänta tills det här är klart? Nej, det här går inte längre. Vi delar ju ingenting. Vi pratar ju inte med varandra. Vi ska ju vara det passionerade paret, du och jag. Vi ska ha rosenblad i sängen och göra resor till Paris och äta kyssar i regnet. Ja, som på den här fyra bröllop och en begravning. Är det jag som är Hugh Grant då? Det var bara ett exempel. Veronica, problemet är till för att lösas. Jag lovar, jag ska försöka lyssna lite bättre. Men tror du att det räcker? Nej, men vi kan försöka med någonting annat. Med massage eller... Vad heter det jag läste om det här? Sex... rollspel. Va? Jag kan vara en riktig sån där tandtekniker. Gladiator. Så. Allt jag begär är att vi ska vara det perfekta paret. Det är bara det. Då får det bli terapi. Du kan kalla mig utanför för att jag inte gjorde som de andra gjorde, men jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Nu jobbar inte grannen ovanför, men tänt ringer ju polisen varenda gång. Jag säger det är jag som stör. Kommer du? Ja. Men vad lång tid det tog. Vi är ju jättesen. Nej, vi åker nu. Har du gett barnen vitaminerna? Ja, men det är väl klart. Ja. Kom med barn. Skynda dig och sitta. Akta den, akta pelaren. Det är ungefär så som vårt förhållande ser ut. Ja, men nu tycker jag Fredrik överdriver. Vi kramas ju inte 4-5 gånger i månaden. Men det är ju 2-3 max. Ja, vad säger du? Har du några tips om man får fart på kärleken? Alltså, jag tror inte att det är någon idé. Va? Det finns några få par som jag faktiskt rekommenderar att helt ge upp. Och ni är ett av dem. Nej, men nej. Ge upp? Ska vi inte kämpa med allt vi har? Finns det inte... Nej, tro mig. I ett fall är det inte lönt. Varför inte flytta ifrån varandra ett tag? Lev separata liv och se om det hjälper. Ja, men det är väl ändå Fredrik som betalar den här sessionen? Eller... Otrohet i mitt eget hus, det är skandal. Att hon inte tänker på barnen. Hon kanske inte var otrogen. Jag såg vad jag såg. Lotte med en främmande man. Och vad hände med tvåsamheten, va? Nu för tiden byter ju folk partner till höger och vänster som man byter kanal på tvn, va? Hipp som happ utan eftertanke. Men du har ju inga bevis. Det kanske bara var en tillfällighet. Knappast. Nej, det här måste få ett slut innan hela huset blir som en fransk bordell. Lotten måste stoppas. Hon hade nog rätt i alla fall. Lite frihet kommer att göra oss gott. Så bara det inte blir för långvarigt bara. Nej, men jag kommer inte glömma dig, Fredrik. Så! Vi hörs ja, då. Ja, vi säger så. Mm. Jo, Fredrik, vänta lite bara. Ja. Det var de här. Jag vill inte ha så trångt i garderoben så du kan ta dem. Och så den här. Åh, hej. Så. Där, så. Men du har någonstans att bo i alla fall. Du behöver inte oroa dig för mig, för jag klarar mig alltid. Nej, men jag oroar mig inte för dig. Jag tänker bara att du inte ska ramla in här om jag träffar någon ny. Så, vi säger så. Hejdå! Hejdå. Hejdå. Är din man hemma? Ulf.
Nej. Precis vad jag trodde. Ja, Herman. Hej, åh gud vad tjockt det har blivit. Hör du, jag måste prata med Fredrik. Nej, men han har ju flyttat. Vi kanske ska träffa andra. Jaha, ännu steg närmare ett hårhus. Nej, men vi har varit hos en terapeut. En tokdoktor? Nej, det vet jag inte. Hon hjälper till att lösa relationsproblem. Relations... Hör du, är hon diskret? Ja, det tycker jag man får säga. Det är det här, alltså. Jag har en känsla av att... Enkelrum. Jag har 10-12 nätter ungefär. 27 000? Tjena Fredrik, har det hänt något? Nej, det är ingenting. Ja, du ser lite uppriven ut. Nej, men jag och Veronica, vi kanske ska separera. Asså, vad trist, jag beklagar. Nej, men det är helt okej faktiskt. Jag ska bara fixa en ny bostad. Och mina kompisar tycker inte om att få hem en 40-plussare på soffan. Men jag har ju lite känningar i fastighetsbranschen. Vet du vad, ta och slå mig en signal i slutet på veckan så kanske jag har något förslag. Ja, du, det behövs inte. Nej, ring ändå. Ibland behöver man lite hjälp, vet du. Ja, jag vill bara säga att jag är inte sjuk. Jag är frisk. Inte koko. Jag har hört hur ni tokdoktorer förvrider huvudet på folk, så det blir bara värre. Jag vill bara hjälpa en vän som irrar omkring där i källaren och är otrogen. Och den måste få ett slut omedelbart innan hela huset förvandlas till Sodom och Gomorra. Herman. Den här vännen, är det i själva verket du? Patienter som refererar till en vän, en ganska vanlig form av förnekelse. Var bor din vän? Där jag bor. Herman, otrohet är ju ett själviskt beteende som skadar både din partner och din omgivning. Stopp! Lugn i stormen! Back i maskin! Du har missuppfattat allt! Ja, men lyssna nu, Herman. Nu är det ju viktigt att din vän får upp ögonen på att det faktiskt redan finns en partner som borde respekteras. Precis. Jag borde försöka prata med dem när jag luftar elementet. Annars är jag aldrig i lägenheten. Hej Fredrik! Hej! Oj, regnar det så mycket? Ja, jag också. Vem är du? Jag bor här. Ja, det gör jag också. Det gör du väl för fan inte. Nej, alltså, jag bodde där nere egentligen, men det var tillfälligt. Kan man bomma en tugga eller? Annars är det inte så mycket att säga. Jag brukar bo på vinden, men på vintern blir det för kallt. Snåla jävla föreningar, inte isolerat. Jag själv har tagit time out från min fru. Men jag är rädd att det är mer än tillfälligt. Jag har också tagit time out från min fru. Det är 14 år sedan. Ja, hur har din fru det då? Ja, jag vet inte. Jag tror att skilsmässan har tagit ganska hårt på henne. Snygg tatuering! Men gud vad bra! Det här är Måns. Hallå! Hej! Han är nyseparerad. Bor i Djursholm. Så där, Jacob. Då var det klart. Det kommer att hålla i minst 30 år det här. Och inte en enda luftbubbla finns kvar. Ja, men det behövdes ju inte luftas. Nej, men det är sånt som jag är bjuder på. Ja, som sagt, vadå? Då var det klart. Ja. Då var det klart. Det var faktiskt en sak till. Jag vill bara säga att du har en alldeles underbar man. Glöm inte det. Han är helt fantastisk. Så,
Nu hoppas jag att jag har varit till hjälp. Jag var tvungen att gå till terapeut för det här. Fredrik! Ta en titt på det här, du. Spis med induktionshäll, 3 toaletter, bubbelpool. Den kan bli din till ett otroligt förmånligt pris. Ja, men jag förstår inte varför du skulle... Nej, jag behöver eventuellt en tjänst i så fall. Föreningen ska ju bygga ett underjordiskt garage vid ert hus och... Ja, man måste ju knäcka några ägg om du fattar. Nej, det är inte riktigt. Ja, det är med småsaker. Ert cykelställ och några träd måste väck och... Och sen kommer det ju dyka upp några ventilationsrör på gården så... Er uteplats måste nog asfalteras. Men vad är uteplatset? Men det har ju vi våra gårdsfester. Ungarna leker där. Fru Lundqvist sitter där och dricker te varje kväll. Ja, jag behöver såklart ha grannarnas medgivande. Men om du som ordförande sätter en kråka på pappret så är det grönt. Det är bara för dig att flytta in, Fredrik. Fundera på det. Eller du kanske inte behöver någonstans att bo. Det var gott det här. Imorgon bjuder jag. Hur ska du kunna göra det? Du har inga pengar. Nej, men i övermorgon i så fall. Du plockar upp pappret i bussen. Jag försöker faktiskt hålla lite fint här, även om du inte märker det. Förlåt. Du, ska vi spela lite kort? Nej, jag har ont i huvudet. Vi ska sova. Ska inte du lägga det? Nej, du, jag tror jag stannar upp ett tag. Ja. Somna inte med ficklampan på nu igen. Vi är trött på att släcka efter dig. Alltså för hundrade gången, jag fattar inte. Men lägg av nu, Herman. Lotten har berättat allt. Vadå? Om tvättstugan? Nej, att du har spanat in Ulf, hennes man. Att du är bög. Nej, det är jag inte. Du som har klagat på Roger och mig hela tiden. Och så har du varit en av oss. Nej, jag är inte en av er. Och jag lovar dig, jag kommer fortsätta att klaga på både dig och Roger. Även om ni ibland arrangerar trevliga fester, det måste jag erkänna. Du, har du vetat länge eller är det Ulf som öppnar dina ögon? Skulle Ulf öppna mina ögon? Nej, jag har fått allting om bakfoten. Så han är för gammal kanske? Vem är det då? Va? Aha, ni gillar yngre killar. Okej. Okay. På lördag så har vi fest nere på simklubben. Det är romersk orgie som är temat. Här från förra festen. En milde himmel, vad gör hon? Det är inte en hon, det är en han. Och han bejakar bara sitt verkliga jag, precis som du. Ska bejaka ditt verkliga du. Hallå? Jag är hemma. Har du varit så sent? Du kunde väl ha ringt? Gå inte med sko på tidningen, har jag sagt. Kan du bara lämna mig i fred? Vem ska lämna vem i fred? Som du snarkar på nätterna. Jag snarkar väl inte? Och du kan väl stänga petflaskorna när du har kissat i dem? Jag jobbar inte som städare här om du trodde det. Ska du gå nu igen? Jerry och hästen kommer ju över på middag. Tycker du att jag ska ut och leta mat? Så, nu har du ditt garage. Ja, och du har din lägenhet. Så fort pappersarbetet är klart så kan du flytta in. Välkommen till ditt nya liv, Fredrik. Tack. Det är ju lätt att få parkering också i Djursholm. Där har jag alla eget garage. Jag har ju själv tänkt att flytta dit flera gånger. Det är en väldigt bra adress till det. Är det något du vill säga? Ja, alltså... Jag har en sak som jag måste erkänna. Ja. Jag är inte så van vid såna här situationer. Jag separerade ju ganska nyligen. Vet du vad? Du är inte alls så orolig för att jag tar hand om allt det här. Du kan känna dig helt trygg med mig. Okej, bra. Vet du, jag har också någonting som jag vill lära känna för dig. Ja, vadå? Jag kollade faktiskt upp dig i taxeringskalendern igår. Förlåt. Ja, men du har ju inget att skämmas för direkt. Men du tar inte illa upp, va? Nej, det är väl okej. Men du vet hur det är. Man kan liksom inte bara låta bli. Fredrik. Fredrik, containern bakom Konsum är olåst. Ska vi dit och vittja? Nej, vänta. Vi måste prata. Så här, jag vill lämna vinden. Okej. Ska vi flytta till källaren?
Nej, nej, till lägenhet. Lägenhet? Jag ska flytta till ny lägenhet. Jag visste det. Du har varit så konstig de senaste dagarna. Jag är jätteledsen. Gör inget. Vi är för olika för att bo ihop. Jag behåller det här Uno-spelet. Filten kan du ta. Nej, behåll den. Du älskar ju den där filten. Vi kan väl hålla kontakten. Det har varit ett nöje att lära känna dig, Fredrik Gustafsson. Du, förresten, vad heter du egentligen? Bo. Så nu vet du det. Jag är icke bög. Sen får Roger och Ramon, de får säga vad fanken de vill. Ja, men du pratar ju så varmt om Ulf. Herman, det här är ingenting som du behöver skämmas över. Det är helt naturligt. Men snälla, jag lika gärna kunna säga ja, hur vacker du är, Lotten. Ja men det är du har vackra vader, stil i gång. Det här Ulf, jag bryr mig inte om honom. Inte det minsta. Vad fan gör du? Sitter och stöter på min fru? Nej, absolut inte. Men Ulf, så var det verkligen inte. Alltså, jag har länge misstänkt att du har varit otrogen, men med den där. Nu ska jag tala om en sak för dig. Jag har kollat in Susanne. Susanne, vadå? Det är inte mycket som du fattar. Förra midsommar såg du vi satt där i flera timmar och hon var klart intresserad. Och det är jag också. Fy fan! Min bästa kompis, min bästis! Ja, du snuskar ju runt med vaktmästaren. Låt mig förklara! Vänta, sanningen, det enda jag såg, det var jag såg Lotten med en annan man nere i källan. Där de höll på och hade umgänge. Men jag fick bara försöka rädda ditt äktenskap här nu. Va? Herman, den du såg med mig var Danne, vår kompis. Danne? Vänta, var det här förra veckan? Ja, Herman. Danne kom hit för att hjälpa till med tvätten för vi var lite sena till ungarnas mullefest och maskinen var inte klar. Ja, men det ni höll på med när det är källan. Ja, vi ska inte prata om det nu när Ulf är här. Jag vet inte vad du trodde att du såg, men jag kanske kramade honom lite, men det var väl ingenting. Ja, men det, häromdagen då, i lägenheten? Ja, han kom och hälsade på, kom igen. Ja, men det så då är allting bra då? Ja, eller hur? Ja. Ja, eller hur? Ja, det var ju skönt. Det var bra. Men gud, vad skönt. Ja, det var så att nu är allting bra här. Jättebra. Då går jag nu. Min bästis. Och jag som har levt för dig och ungarna och ditt pjoskande med dem hela tiden. Mitt, det är ju du som är en jävla hönsmamma. Hönsmamma? Du, jag är riskmedveten. Riskmedveten? Du åt en punschpralin när du ammade Pontus. En enda gång. Vad händer? Så här blir det när man går till sån där terapeut, tokdoktor. Vad skulle jag dit och göra? Hallå? Vet du vem som är ordförande i bostadsföreningen här? Ja, det är faktiskt jag. Ja. Ett litet tag till i alla fall. Ja, då är det du som ska ha den här. Till världens bästa ordförande. Vi älskar dig, styrelsen. Jag trodde inte de brydde sig så mycket. Hej med dig. Ska vi gå hem till mig? Eller till dig? Eller var och en hem till sitt. Veronica, det är något som jag måste säga till dig. Säg. Ja, det är kanske dumt efter så här kort tid, men... Det är inte dumt, jag känner precis som du. Det bara klickar mellan oss, det är som kemi. Ja, fast nu tänkte jag säga att det inte alls klickar. Va? Ja, jag är ledsen, men vi är helt olika. Jag tror inte vi ska träffas mer. Men varför har du inte sagt något? Jag har suttit där i flera timmar. Ja, men du har inte gett mig chansen. Du har bara pratat om dig själv hela tiden. Men flytta på dig! Hallå! Men vad håller du på med? Jag har ångrat mig. Jag tänker inte svika mina grannar. Nej, om du fortsätter sådär så kan du glömma din lägenhet. Det kan jag du, det är skit. Jag tänker inte svika min förening. Mina grannar ställer upp på mig och jag ställer upp på dem.
Så där kan du väl för fan inte göra! Och vad ska du göra det då? Du, den fruktkorgen du fick, den hade visst kommit lite fel. Va? Ja, den skulle till Skarbom i huset mitt emot. Ja, ja, du har inte tagit något va? Nej. Nej, men... Vad är det? Nej, nej. Nej, men lägg det, det är min fruktkorg. Släpp korgen, jag måste ju för fan över med den till Skarbom. Det är min fruktkorg. Men ge hit. Släpp fruktkorgen. Det är min fruktkorgen. Släpp korgen. Det här det är min banan. Han är inte klok, din jävel. Du! Min banan! Det är min banan. Men Fredrik, vad gör du här? Hej, hur är det? Ja, det är sådär. Jag tänkte vi kanske ska göra ett försök. I alla fall, vi hade det ganska bra, du och jag, på något vis, eller? Jag tänkte på det där med ränteläget. Det är ju inte bra nu att sälja, det är dumt. Ja. Jag menar, om vi säljer nästa år, då kanske vi får mer pengar, eller? Hur tänker du? Ja, exakt. Så...